Vi ska nog börja nu. Ja. Hej allihop! Hjärtligt välkomna till I huvudet på Peter Apelgren. Och jag säger hjärtligt välkomna till er, ni som sitter här i Studio Brewhouse. Men det är faktiskt fler som följer oss, Peter. Det är det? Man kan följa oss på webben. Så hela den här långa intervjun nu på 59 sekunder, den blir lite längre, kommer man kunna följa på webben. Ah, okay. Men vi klipper inte bort någonting i det. Vi klipper inte bort någonting. Liksom det är helt osensurerat. Och när jag mötte dig så sa jag, åh, vad skönt att du kom. Mm. Och då sa du så här, varför säger du så? Mm. Men då tänker jag så här, jag läste faktiskt din hustrus krönika i lördags, Anna Mannheimer. Mm. Och där skrev hon att du hade bjudit hem 12 kompisar en fredagkväll. Och sen så var inte du hemma, utan du var i London. Och så fick hon ta hand om alla de här. Hur bussigt är det på en skala 1-10? Jag ska inte tro på vad hon säger. Alltså, det var så, men flyget var inställt. Alltså, det var ju, jag fick ju naturligtvis ta skit för det. Men hon hade ju för sig lite rätt. Men en gång, ingen gång har hon sagt. Nu hände det ju för sig halvåret efter också. Så då, en gång har det hänt. Och du undrar varför jag var orolig att du inte skulle komma? Ja, precis. Ja, okay. Vi glömmer det, tycker jag. Min fru är aldrig orolig att jag inte ska komma. Nej. Så kan säga. Nej. Hon är ganska säker på det. Ja, och det är hon inte alltid väldigt nöjd med, kan jag säga. Hon är inte alltid väldigt nöjd med att du kommer. Nej, men så kan det också bli. Ja, det var det hela. Ja, det var det hela. Men du, jag tänker, Peter, du är ju en otroligt mångfacetterad person. Det kan man inte säga annat. Du är en konstnär, du är radio- och tv-profil, du är komiker och nu också relationsexpert. Ja. Ja, hur rimmar det? Jag vet inte. Men det var så här var det. Vi gjorde ju en föreställning som hette Gift. Ja. Det var för att Anna inte ville vara med i Robert Gustafssons jubileumsshow. Nu sa jag det. Det har vi tänkt att vi inte skulle berätta. Nej. Men lite så var det nog. Lite hemligheter. Ja, hon blev tillfrågad att vara med i den. Och då så var jag i duschen under tiden hon pratade med någon agent. Sådär, och så sa hon så här, nej, det går inte hela hösten. Och våren är jag upptagen. Jag kommer att säga, Jag har ingen aning. Alltså, vad ska vi göra? Nej, för vi ska göra en föreställning, förstår du. Jag och min man, vi ska göra en föreställning. Och så vad fan sa du så för nu? Men det är ingen som vet. Alltså, ring, hej, det var från GP, Lasse Råde här. Så, bom, då var vi tvungna att göra det. Så det gjorde vi Gift. Gift är ju en föreställning som vi hade gjort då, som handlar om att vi hade varit gifta i 10 år. Fast vi hade varit gifta i 9 år, kom vi på när vi började räkna på det. Men det är skitsamma, det är ungefär lika tråkigt. Men det kändes ni som blev, 10 år. Under den här perioden på de här 9 åren så har ni ändå hunnit att bli, eller i alla fall du då, relationsexpert. Nej, men då gjorde vi om vår relation. Ja. Så att, och då har vi pratat väldigt mycket och sen har vi suttit i tv och lite på olika ställen så här, och pratat relationer. Mm. Det är lite terapi. Ja, och samtidigt är det ju lite bra för att då får man verkligen tänka igenom det. Då får man tänka så här, hur är detta nu? Vad är det vi håller på med? Liksom, ska vi fortsätta med detta eller hur gör vi? Med äktenskapet? Men alla de här grejerna man håller på med. Liksom, vi har landställe, katt, kombi, hus, ateljé, barn, gamla människor som är kanske våra föräldrar. Jag vet inte, jag känner knappt igen dem längre. Alltså, men det är ju en jävla klump så där som vi ska försöka. Vi är ju längst upp i näringskedjan nu också. Så vi får ju på något sätt verkligen styra det här skeppet. Jag kan ha lite panik när man tänker så här, det är människor i min ålder nu som opererar folk och kör flygplan och sådär. Jag tror det är inte det är sant alltså, men lite så känner jag. Nej, så ung som du är, menar du? Så Man känner sig som ett barn, bara på något vis. Men därför har vi pratat relationer en del. Ja. Men egentligen borde kanske varenda familj och varenda relation göra. För det blir ett väldigt bra sätt att reflektera och analysera och så tänkte du och så tänkte jag. Och, ja. Mm. Så det kan vi rekommendera, eller hur? Mm. Eller vad tycker du? Ja. Prova. Det var egentligen inte det jag tänkte fråga, men just det här med att du är så mångfacetterad. Vad är det du mest känner igen dig? Är det som konstnär eller vilket epitet är mest nära dig? Eller är det relationsexpert numera? Nej, relationsexpert är jag inte. Du kanske har gjort det. Men alltså, jag skulle vilja att det var så att jag var konstnär, så här mager. Introvert konstnär som hängde i New York bara så här och gjorde konstiga saker, målningar. En basker. Ja, men lite så här och man fattar inte vad han sa, så här helt osammanhängande. Inte vad han gör heller. Men nu har jag blivit en så här jovialisk tjock göteborgare som åker runt och drar vitsar. Så här. Det var liksom något gudsstraff nästan. Va? Så att komik var väl inte det jag egentligen var intresserad av från början, utan det var ju att jag var nästan halkade in på det. Vad ska jag säga. Det var en bananskalskomik. Och sen så gjorde jag radio och tv och så plötsligt tyckte jag det var jättekul.
Men om man tittar när du var en gosse i Ucklum, vad hade du för framtidsplaner då? Men då ville jag ju bli så här Leonardo da Vinci, eller jag ville bli så här som, vad han ska göra sig märkvärd. Jag kommer från ett sånt här ganska genuint arbetarhem. Min pappa var snickare och mamma jobbade på posten. Och vi bodde i en liten stuga uppe i skogen i Ucklum. Alltså det var ju så där enkelt. Och då försökte jag liksom spela opera, öppna fönstren liksom, och jag ska ut i världen. Det här går fan inte bo här. Hur många bodde i Ucklum? Kossorna, ja. 9 kanske. Nej, men det bor nio personer. 400. Är det någon som har varit i Ucklum? Ja, det var inte många, men det var en. E6:an går inte förbi där längre, utan de har ju som brukar ha julbordet ute på vägen så här. Och det är ett litet ställe. Det står på båda sidor skylten Ucklum så här, ja, man åker bil upp så här. Där kan man se, men vi försökte hitta en vägskylt med Ucklum. Nej, men den är liten, handgjord, smidd. Innan Sverige kristnades så gjordes den. Men du, hur var det att bo i Ucklum nu när vi ändå pratar om denna fina metropol? Jag tyckte det var bra. Från början så bodde jag i Landala, Göteborg. Och sen så flyttade vi till Ucklum när jag var kanske 7-8 år. Men det var ju bra. Alltså det var ju spännande att komma till landet. Tjejerna var så där rejäla och red på hästar. De gick inte sönder om man tog dem så här. De var så rejäla. Hur gammal var aromatiska. Du, jag kan ha varit 8 år kanske. Bör du ta på tjejerna när du var 8? Nej, men jag menar, jag såg ju att de var det. Jag såg ju att det här stabila. Flera av dem hade eget riktnummer, till och med så stora och rejäla var de så här. Det är ju grymt. Sen är det brevbärare i Ucklum också. Ja, Åke, han var grym. Antonsson, ja. Han var ju med härlig alltså, och fantastisk kille. Ja. Lever än idag. Vad har du någon minne av honom sådär specifikt? Åke, att han delade ut posten, kan man säga. Ja. Och ibland gjorde han det. Ja, högerstyrd Saab, orange, V4 kombi. Ja. Inte alltid... jag ska säga för mycket form om detta, för jag tänkte jag skulle skriva en bok om det någon gång, så jag tänkte. Aha, så vi ska inte prata om den. Nej, inte jättemycket. Jag tror inte vilken form man hade, men det var olika former på. Jag har ju talat om det. Men vi lämnar brevbäraren helt. Vi lämnar brevbäraren för det kommer att komma i Peters bok. Det var ju lite tråkigt, för jag tyckte det var roligt. Nej, men det är väl roligt också att man har någonting att se fram emot. Ja, men vi gör så. Men du, i övrigt i Ucklum då, var det kyrkan, var det kyrklig och så där? Ja, men jag är ju det. Jag är ju lite kyrklig, men det är man om man är. Det finns inte mycket annat att göra. Så jag har ju tagit då, vad heter det, nattvardsgång. Jag har bland annat gått fram med prislappar under skorna och stått så där på. Alltså konfirmationen gjorde jag. Fick klocka och kostym och så där. Och så spelade jag med i fotbollslaget Vallens IF. Och sen så var jag med Unga Örnar ett tag. För de hade pingisbord. Vet jag. Och sedan så, det var väl det man kunde göra där. Ska man bada nere i sjön. Men jag vet att du följde dina konstnärliga... Du flyttade till Florens och gick på konstskola, eller hur? Ja. Jag vet inte varför. Då har du ändå bestämt dig. Nej, men jag sökte in på massa olika sådana här målarskolor då, liksom i USA, runt om i Frankrike. Och så kom jag in på det första valet jag hade. Det var helt sjukt, bara så, i Florens. Så då packade vi ihop, jag och min dåvarande flickvän, min efterkommande hustru och mamma till två vungarna, Wilmer och Hector. Träffades ni förresten i Ucklum? Nej, vi träffades faktiskt i skolan, Kongahälla skolan i Kungälv. Så gick hon i någon klass och jag gick i någon annan klass, och så hängde vi ihop där. Och sen så åkte vi till Florens. Och så gick jag på konstskola där. Jättespännande. Fruktansvärt svårt. På italienska. Jag kunde inte språket när vi där kom ner. Vi hade väldigt dåligt med pengar. Vi levde på sådär 1000 lire. 5 om dagen ungefär. Så köpte jag en flaska vin för det. Och så fick vi sno bomboloni och någon bagare som fanns. När de blev konstiga. De fick en konstig form, så köpte vi dem billigt av honom. Så de var 3 dagar gamla. Ja, de var inte så gamla, men de var väldigt konstiga former. Oerhört varma inuti och ni har ätit dem. Var så hungriga så vi brände ihjäl oss på den här sylten som var inuti. Men så bodde vi i Florens på Via di Campuccio 88. En jättefin gata där. Och sen en gammal greve som av någon anledning tog hand om oss. Spännande. Och så var vi kompisar med, och är kompisar med, Kurt Hamrin. Så när vi kom ner så hade vi sådana där resecheckar man hade på den tiden. Man skulle skriva sitt namn där och så skulle man skriva sitt namn där, så fick man ut pengar på dem. Så här. Men jag skrev så jävla otydligt redan då, så att det var ingen som, nej, det är inte samma, det är inte du.
Så på banken var det, vi får inte ut några pengar, vad gör vi nu? Känner ni någon i Florens? Sa han då. Känner vi någon? Så tänkte jag, just det, jag träffar ju Kurt Hammer, jag har ju något visitkort någonstans. Så var ute i bilen och hämtade ett visitkort. Så jag känner den här killen. Då det, var som att känna Gud. Ja. Han tittar på kortet och säger, Leken Osko, Mr. Amrin. Man säger inte H heller, utan man säger Amrin. Och då var det Mr. Amrin var jag. Han la sig nästan ner och gjorde det fula med oss. Det var helt sjukt. Alltså han bjöd på lunch. Och jag tror vi fick mer pengar. Och Kurt Hamrin kom pengar. Och han fick liksom de kramade. Så det var, sen hade vi den banken. Sen var det jätteenkelt att få ut pengarna. Sen hade ju den banken vi fick igen. Ja, så han gick med oss ut och käkade. Och Hamrin betalar inte i för Florens, kan jag säga, när han äter middag. Det går inte. Då skulle han få liksom trycka ner dem i halsen på folk med pengarna. Så att det var bara, de tog kort och satte upp skyltar med hans namn på. Så han var ju kungen där. Så att det öppnade ju lite dörrar för oss. Du sålde konst? Nej, jag målade nog. Alltså det var ganska svårt. Alltså det var ju sådär klassiskt måleri. Man målade porträtt och man målade skulpturer. Och det låg någon sådär äckliga delar av människor i några baljer. Sådär. Man fick gå ner och teckna av. Och det var ju sådär renässans fin skola så där, och svårt som fan. Så att jag var ju helt överlycklig när man gick vidare så här. Så man åkte ut efterhand. Alltså det var så man skulle, ja, mycket jobb och sena nätter var det. Du, jag tänker på som ligger lite närmare oss här i Göteborg, så var ju du med och startade Stylt. Ja. Och det var ju både design och inredning och galleri. Mm. Ett helt fantastiskt, genialt skulle jag vilja säga. Men det var väl när vi kom hem då, Kristin och jag då, så kom vi hem och så var det så här, vad gör vi nu? Nu är vi färdiga med skolan, så här, då måste man ju på något sätt leva på någonting. Va? Och då gjorde vi så här, vi drar igång ett galleri och en klädaffär. Så då började vi med det och sålde kläder och sen så var det någon som kom och såg hur vi hade inrett det. Så Mats Sport var det. Mm. Så frågade de, har ni lust att göra liksom en affär, en butik? Matsport City som vi hade när Aqualimone låg på hörnet där, Badhusgatan, vet du det där nere? Ja. Det var familjen Andreasson. Just det, familjen Andreasson. Och då gjorde vi det. Så då var vi runt och köpte gamla uppstoppade örnar och brädor och ritar och grejer. Jag kunde ingenting. Jag liksom tecknade mer än ritar grejer och de var helt vansinniga, de här killarna som skulle mäta och bygga. De liksom fattade ingenting. Men det blev en affär. Och sedan så gjorde vi några till och sen så gjorde vi då någonting som heter Fabriödis. Och då var vi... Åsa här, va? Är Åsa här? Ja, hon kommer här. Ja, vad härligt. Men då var vi några stycken. Från början hade vi bara varit två. Och så Erik som är väl ansvarig idag för det konstnärliga i Stylt idag. Han var inte med från början. Han var inte färdig på skolan. Så vi gick på samma skola i Florens. Så han gick några år efter mig egentligen. Så han kom två år senare och flyttade hit. Men då gjorde vi Fabriödis och då var det, hade jag en gammal skröna, jag vet fan ens om det är sant. En gubbe från Lysekil som var transvestit som hette Fabriödis, som min morfar berättade för länge sedan. Det fanns till och med ett gammalt kort där han var, hade damhatt på sig, den här gubben vet jag. Och så tänkte vi säga, men vi ljuger ihop en historia, för vi har en tradition i Apelgren-familjen att vi ljuger ihop historier helt enkelt. Jag sen jag var liten så har jag hört man säga så. Så tror inte på ett ord. Nej, jag vet inte om det är sant eller inte så här. Och då gjorde vi det och gjorde någon slags historia om detta. Och sen fick vi fortsätta att göra historier om inredningarna vi gjorde. Och den här storytelling-idén kommer ur det då. Det var inte speciellt vanligt på den tiden med storytelling. Det fanns inte, tror jag, överhuvudtaget. Det fanns väl lite grann några som höll på med detta. Det har ju funnits innan, men inte jättemycket. Men på den vägen ner. Och Stylt håller vi på fortfarande idag, jätteduktiga. Men jag tänker också på den här butiken som ni då hade också. Ja. Och vi har en god vän, Anders Westgård, som också är god vän till dig. Och han och ska se vad jag heter, Stefan Liv här där. De berättade att första gången de kom i kontakt med dig så gick de förbi den här butiken och så stannade de till och så tittade de. Vad är detta? Det här var Stylt. Och då stod det, då låg det massor med kläder, bara en enda stor röra. Så stod det Beirut-rea. Ja. Hur tänkte du då? Nej, men Beirut, det var ju lite rörigt där.
i Beirut redan då på något sätt, och då var det någon som sa det, gud, hur fan har ni det här inne på något sätt, och det var ju så att vi slänger ut kläderna i fönstret och så skriver Beirut, och då sålde vi ju, det var liksom en, naturligtvis en bra säljidé visade sig. Så Beirut redan gick ju väldigt bra, men det kanske inte var det smartaste idén vi har haft. Vi hade också någon gång att vi hade frukostskylt där vi hade konflex och kokta ägg och i skylt. Dekorerade. Då var det inte den bästa idén heller, kan jag tänka. Men vi har haft många sådana idéer. Men sen så lämnade vi det och ja, ganska skönt att slippa sälja kläder. Och sälja. Ja. Ni hade lite speciella kläder. Jag hörde också att ni hade en klänning med fyra ärmar. Vi tänkte ja, det var ju en isländsk formgivare som heter... Floin, tror jag. Hon finns än idag, tror jag, och ritar kläder. Ja, var det en sån bäst säljare? Såldes i många exemplar? Nej, inte den kanske inte gjorde det. En ärm här och en på rygg. Men vi var tvungna, och jag tror att vi köpte den enda som någonsin såldes också. Ja. Jag vet inte vad vi hade. Det var lite konstigt. Ja, det var lite konstigt. Så, ja. Löjligt. Du, om vi återgår till att du är en väldigt mångfacetterad person. Du är inte bara rolig och du är inte bara konstnärlig. Du är också väldigt allmänbildad. Du har varit med i 3 stycken på spåret. Ja. Du har varit i final vid 2 tillfällen. Ja. Ja. Och en gång så gick det så där i finalen. Ja. Vad hände då? Du, vi hade ju suttit i den här buren, Helene Benno och jag. Och jag tror att det var så här också att ärkerivalen Marcus Birro och Johanna Kolgjern. Och Johanna Kolgjern satt ju andra och tänkte, vi måste ju slå dem, det här går inte, vad det är löjligt. Men sen så var det som att jag fick ett släpp och jag sa, Helene, det var så solklart och det var sista resan och det var helt jämnt. Och då är det Göteborg och då är det så här, de 4 bergen omger, och då var det Oldsberg, Hellberg. Och då var jag så trött i huvudet också så att jag sitter så här, nej, det är inte Varberg, jag var inne på Varberg, och så var, det är Göteborg, säger Helene, nej fan, det är inte Göteborg. Och man hör det hur vi pratar och jag är helt liksom, till slut så är vi nere på du vet, tandhalsarna i de här frågorna, och det är bara så, Liseberg och det är mackgrillar och det är liksom, och jag bara, läppstiftet, paddan. Det var sånt hjärnsläpp. Och sen när jag fattat att det är Göteborg, så var vi nere på 2, tror jag. Ja. Och då hade vi ändå tagit nästan alla på 10:an innan så här. Så det var helt galet. Men året efter så fixade vi det. Men det var ju helt... Det är stressigt alltså. Det är inte varje dag du ska göra det. En sån final i ditt liv, kan jag säga. Om du vill leva. För det är man jäkla vad man är igång alltså. Men året efter så vann ni ju finalen. Ja. Och då var det på London, eller hur? Men det kunde jag. Ja, alltså, det kunde London, för det var ju första världsutställningen där. Den gjorde Crystal Palace, så då hade jag och bara, shit, det här är galet, så jag bara, och sen är man så orolig att man har missuppfattat det då, för gör du fel då är det 0 poäng. Det är ingen bra, så sitter de här jävla Hags, jättejobbiga, de är så duktiga också, ja. Va? Men Helene är ju fantastisk, det var ju Helene som gjorde hela grejen, alltså, hon är grym, hon är så bra, fast du är ju också grym. Ja, det tycker jag nog. Men att du är så allmänbildad då? Nej, men jag är ju inte det. Är alltså, du inte det egentligen? Ja, men jag kan vissa grejer, kan jag. Och sen så kan jag inte skita om saker som jag inte är intresserad. Jag kan jättemycket om insekter så här, men jag kan ingenting om harar. Nej, inte. Nej, men jag menar det finns... Fast kaniner kan du ju. Ja, men kaniner kan jag. Kaniner kan du, ja, men inte vet harar. Vet jag inte om har bränt ner dem här? Nej. Vet inte? Nej, fy. Alltså, vi ska prata om det sen. Vi kan prata om det sen. Ja, vi tar det sen. Mm. För nu är vi inne på allmänbildar. Just det här, du berättade att du kommer, jag tror att du berättade det också, jag läste just att du kommer ju från en arbetarbakgrund, och det berättade du alldeles nyss. Mm. Är det viktigt för dig att uppleva som bildad? Ja, men jag har ett sånt bildningskomplex. Ja. Jag har ju blivit tillsammans med en väldigt fin tjej som kommer från en fin familj sådär, som med stora, är det jobbigt? Stora våningar. Ja, men de har en självklarhet, den jävla familjen på något sätt. Jag älskar dem. Ja. De är fantastiskt underbara människor. Alltså, men de bara väldigt, har det liksom. De har det sådär äckligt, självsäkert. Ja, men det är ju så. Vi som kommer från gräsrötterna får hela tiden kämpa med det. Att man känner sig lite mindervärdig. Sådär. Så jag måste vara mycket bättre än alla andra. Mm. För att jag ska kunna... Liksom, men du får hävda dig då i din... Ja, och jag läser och grejer och tittar. Och sätter insekter mig. Mest då? Eller insekter, ja. Kattostvisslaren finns det en som heter.
Visst är det märkligt? Alla andra, alltså en fjäril som heter det, kattostvisslaren. Det var ju Carl von Linné som namngav dem, fjärilarna. Och de, så heter de blåvinge och sorgmantel, eller vad heter de? Och så heter de ju, vad heter sådana här, citronfjäril och makonfjäril. Och så, och så heter det en kattostvisslare. Det känns ju, han måste ha varit full när han satte namnet på den här. Men det känns ju väldigt bra. Och det måste jag läsa på varför heter den. Ja, men du får kolla upp det lite, för det känns ju ändå ganska bra kunskap som man har mycket användning om. Ja, men det, jag tror det är bra att plötsligt säga så här, men det kan jag. Ja. Va? Vet du hur slagborrmaskinen funkar? Jajamän, ingen. Men du, jag tänker på fläktrem. Om man ska ersätta en fläktrem i en motor, så där, liksom, vad gör man då, tycker du? Jag vet vad du tänker på. Vi var på väg hem från Florens, Kristin och jag tror den historien du tänker på. Så kom vi i Aostadalen. Aostadalen är i Schweiz, va, någonstans. Mm. Där går det ut för. Ja, det går ut för där. Och då hade vi en gammal Simca Horizon, fruktansvärt ful bil. Alltså. Den var ful redan från början, alltså, redan när den var ny också, så var den jätteful. Men så blev det bara värre och värre. Och då gick fläktremmen av. Nej. Och då så åker vi ner långt för backen så här och ner och så typ en timma, och den bara är jättevarm och så här, och det är inte en käft någonstans, bara så här, vad gör vi en söndag eftermiddag, januari, Aostadalen, och det är bara kolsvart och ett enda hus, vi bankar på så här, så öppnar en gubbe så här, och då är det ju franska där, va, så är det excuse me, do you have fläktrem? Och då hade han det, då var han, samlade han på fläktremmar. Nej, nu ljuger du. Nu ljuger du. Så var inte historien. Precis så var det. Tror inte. Är det han sant? Samlade på fläktremmar. Han hade hela verkstaden full av fläktremmar. Ja, det är sant. Så han satte på en rem. Vi fick också lunch, eller vi fick middag, och vi fick köpa en fläktrem till för 50 spänn alltihopa, inklusive maten. Jag har hört att du tog fram slipsen. Det var fel. Det kanske gjorde i början, men vi kom ner i dalen och där, och då kan man ringa till min före detta fru som var med på det här. Jag var inte nykter riktigt, men hon var ju det. Ja, jag var det. Men man vem får inte var säga det som någonting. Körde? Jag skojar bara. Det var jag som körde. Så nu gör han igen. Men skoja och ljuga två olika saker sen. Ja. Nej, men det är sant. Men jag ringer och kollar med Kristin sen för att vara riktigt på det säkra. Om det känns viktigt, och det gör det ju inte. Nej, det gör vi inte det. Nej, inte så. Du, om vi går tillbaka till det här med framgång, för ni är ju ett väldigt framgångsrikt par, du och Anna. Men jag vet att Anna har skrivit, tyckte jag var så bra när hon skrev så här, i vår familj så passar det bäst att det är jag som är den framgångsrika. Mm. Hur menar hon då när hon skriver så? Nej, men det gör ju ont i henne så här. Det kan vara så här, ska vi göra På spåret, säger jag så här. Är du klok? Hela familjen kan ju liksom inte gå i brunnen på något sätt. Om det går dåligt så gör vi oss till åtlöje båda två. Ja, det tänker så. Och då tänker jag, vi gör det, säger jag så här. Och då tror jag att det är surt för henne när det går bra. Lite avundsjukt där på dina framgångar. Nej, men alltså jag tror att om det går bra för henne så är det lugnt hemma. Ja. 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 Så därför så låter vi det, hon tro att det gör det liksom. Så. Men det är annars, bra, det är väl trevligt och lugnt. Men den som är mest dramaturgisk i er familj, det är väl ändå du? Ja, men hon kan också vara det. Alltså, vi är nog det båda två, tror jag. Vi kan nog vara sådär. Men jag är nog ganska mycket skådespelare så här, vad hemskt det är, alltid värre för mig. Mm. Så här, jag har blivit av med benet, så kan man säga så här, det var ingenting. Tänk när jag blev av med hela ryggen en gång så. Det var alltså, det är alltid lite anfall är bästa försvar. Ja, men det är alltid värre för mig på något sätt alltid. Och det är ju bra, för jag kan alltid säga att det var så fattigt när jag växte upp och vi var tvungna att måla om huset innan vi kunde riva det och men så det där, är bra. Ja. Så jag kör alltid såna här syndromgrejer så här, va. Men du, apropå men det är ju jättebra att kunna säga så. Kan man skämta om allt? Nej, men det går ju inte att göra det. För att alltså, om man är ociterad, alltså på en scen, så går det ju bra. Men det går inte så bra. Jag gjorde en jävla dum grej. Jag var med i Fredrik och Philips program. Vi pratade om barndom. Ja. Och så berättade jag att en gång i tiden, så för 1000 år sedan, så var min son som var 7-8 år på den tiden jättejobbig. Stod och boxade på mig och på en stenaffär och jobbade. Håller honom i benen och puttar iväg honom med foten. Och så här. Alltså, det var ingenting, en massa folk runt om. Och runt den historien, det enda, så jag är så fruktansvärt snäll, så att det där grämde mig att jag överhuvudtaget visade det minsta känsla
den gången. Alltså som, och när jag pratade med Hector om det så sa pappa, var rolig oss. Han kom ihåg att han slog mig i den här grejen. Och då så berättade jag det för Fredrik och Filip. Samtidigt så berättade vi om våran föreställning som heter Kids. Mm. Att den historien ligger som grund för det där att man säger saker, att man ser inom sig så här, nu ska jag skälla, nu har du haft min kavaj på dig och den är ny och det är massa brännmärke och du får inte låna den. Men vad man säger egentligen så här, snälla, du behöver inte ha den kavajen nästa gång då, så där. Så att var det, så när jag berättade historien så var det som vi åter... I nu gammalt, ja, som vi återskapade den på scenen. Vi pratar om det där att man ibland så blir man så förbannad som man tänker att jag ska vilja putta till. Mm. Men man gör det inte, för man får det inte göra det. Och då klipper de ihop två grejer och då verkar det som att jag hade sparkat Hector. Mm. Som att han hade en stor skoavtryck i bröstet. Det var ju inte alls så det var. Så mina barn blev vansinniga. Jag liksom, det här går inte så, men det rinner, det går bort. Det viktigaste är att det inte är så, va? Men man måste akta sig för att skoja eller överdriva om saker förresten är, så är det så, aha, du är avundsjuk på din fru. Och så har man sagt det i ett skämtsamt tonfall. Men citeras man i tidningar så framgår aldrig det. Va? Men hur gick det här igenom då? Jag såg på det avsnittet, i efterskott har jag sett det. Mm. Och man upplever ju precis som du säger, att du säger exakt hur det gick till. Men alltså, det är två olika grejer som de har klippt ihop. Och nu så vi gick in och så sa, ja, det är riktigt. Så då går de ju ut och ändrar det. Mm. De har lagt på en text på detta, att det här var inte riktigt så. Det var inte så här det var. Så, men det blev lite skriverier och så. Ja. Men det är, alltså, så länge man har rent mjöl i påsen så gör det ju ingenting. Men det var lite tråkigt. Jag blir som, jag är så jävla snäll. Och det är ju det som är... Jag är alldeles för snäll. Jag vågar inte ta en konflikt. Jag är så konflikträdd så det är helt sjukt. Jag vågar inte ens skälla på min egen katt. Vi har en katt som heter Ines och jag vet att någon gång så låste vi in Ines. Vi höll på att måla på någon lister för hon var liksom och gick i färgen så här. Och så var det så jobbigt och hon ville komma ut ifrån sovrummet. Och det tog bara en halvtimme så där. Och efteråt så vet jag att Anna gick iväg och skulle åka iväg och jobba. Så jag var själv med Ines, men Anna hade kommit hem för att hämta nycklarna. Så hon stod bakom mig när jag öppnade dörren och sa, nej men Ines, har hon låst in det? Åh, hon har låst det, för dumma matte. Och så stod hon bakom precis, va? Så feg är jag alltså, va? Så feg. Men om man ändå tänker på det här lite djupare då med att man skämtar. Jag var faktiskt tillsammans med en kille som skämtade och var verkligen jätterolig. Men efter ett tag så kom jag ju fram till det att han gömde sig ju lite för han ville inte prata allvar och då är det väldigt lätt att skämta. Och det kan ju också ha med lite konflikträdsla att göra, tänker jag nu, om jag skulle vara din psykolog. Mm. Fast det är jag ju inte, men ändå. Mm. Det är nog så. Sen är det ju roligare med skämt än med allvar. Ja, det är ju faktiskt roligare. Det är faktiskt sant. Alltså det är, men jag kan också vara allvarlig. Jag är mycket det, men inte alltid. Nej. Och speciellt inte i de här sammanhangen. Alltså så här. När du sitter så här. Ja. Nej, då är bättre att vara rolig. Ja, det är lättare. Det är liksom ett sätt att man profilerar sig på något sätt. Mm. Det är mitt sätt då. Men om man tittar på humor då? Om man då tittar här, där är ju du. Ja. Ja, fast man känner inte riktigt igen det. Det är ju en liten medgosse. Ja, just det. Ja. Är det några som har läst den tidningen? Ja. Det gjorde man ju på 70-talet. Den var så rolig. Fanns inte så länge. Sjuk humor. Ja, det sa man väl att det var. Det var väl för att man inte förstod den riktigt. Fast men jag kan ju tycka att sån humor kan vara sådär, va? Och sen är det roligt för att det är så märkligt. Mm. Men det är väl lite din humor, eller tror jag? Eller? Det vet ju du bäst själv. Men jag vet inte vad som är. Ibland tänker jag, är det roligt så är det roligt. Jag kan tycka att det är kul med liksom slapstick. Man ser någon som gör jätteroliga grejer och ramlar. Och sen ska någon annan göra precis samma grej. Och det är inte alls roligt. Eller någon historia kan vara kul, tycker jag. Så är det bra på något sätt. Men jag kan inte säga vilken genre. Men jag kan tycka att det är jätteroligt när man ser Monty Python eller så. Mm. De berättar hur Jesus red in i den heliga staden på en koltrast. Eller så där. Och det är bara att det är en sån konstig bild. Och det är ofta så att man vill också att någon ska stå bredvid och lyssna på det och inte fatta någonting. Alltså det är liksom den här grejen att det är några också som det bara flyger rakt över huvudet. Det är lite roligt att det är så. Mm. Att stiffa människor som inte kan slappna av och bara känna att det här var kul. Men jag vet inte varför.
Det kan jag tycka att det är rätt åt dem på något sätt. De får skylla sig själv. Om vi går tillbaka till den här nu gammalt med Filip och Fredrik, så var det ju väldigt mycket under bältet. Det var inte bara sparkar, utan det var väldigt mycket. Gillar du den typen av humor? Är det humor? Om det är humor? Mm. För att det är under bältet? Mm. Nej, det tror jag inte. Det behöver inte vara, alltså, går du till en urolog så är det inte så roligt. Så att området är ju inte humor i sig, men jag tror att sånt som är, och det är ju samma där, är det roligt, och det är väldigt laddat. Vi kan ju visa humor på människor som slår varandra. Vi kan visa katter som ramlar ner från kylskåp och slår sig jättemycket, och vi skrattar jättemycket, men så fort det blir lite helt naturligt snusk, alltså att det blir någonting som handlar om att ligga med varandra eller om framskärten eller något sånt, då är det, nej. Där är jag inte med. Och jag tycker det säger mer om de som tar bort det än de som adderar det. Sen behöver man inte bara göra det. Nu klipper väl de fram. Alltså, nu gammalt är ju en 49 minuter av 3,5 timmar prat. Mm. Och jag kan lova dig, de tar inte med det vanliga. Det här pratet tar de inte med, utan de klipper ju fram godbitarna och säljer på det. Va? De visar klipp för att man ska titta. Det ska bli snack om det. Så här. Det är ju deras sätt. Men jag tycker inte att, men det är liksom som att inte det är fint. Men jag kommer ihåg att jag var valgosse, kan man säga, för det finns en väldigt intellektuell kille som heter Aziz Nesin. Han finns inte kvar, han är turkisk författare. Nu har jag läst honom, förstår jag. Och han var hedersgäst på bokmässan 96-97 kanske. Så här. Och då fick jag ett jobb att jag skulle ta hand om Aziz. Och hans sekreterare som visade vad hans älskarinna, den här gubben var väl kanske, vad var han, 75 kanske. Och då skulle vi gå på Leonardo da Vinci-utställningen som var här. Vi skulle gå på opera och vi skulle gå på, han var bara så här, nej, I hate this stuff. Så här. Han ville gå på krogen och dricka sprit och prata skit. Och han var så snuskig och så på ett roligt sätt. Och det var så befriande att en sån superintellektuell kille liksom också var så. Jag satt bredvid Erland Josefsson någon gång på någon middag, och han var en av de snuskigaste människor jag har varit med om, fast på ett roligt sätt. Så att jag vet inte, det är det bra så är det bra. Mm. Och det gäller ju allt. Men det finns en laddning i snoppen som är bra, för redan från början så har man på något sätt spänningen där, va? Oavsett om man tycker det är kul eller inte så är det upps lite så man har hunnit en bit på väg. När du väljer det ämnet. Jag tror jag förstår. Jag har lärt mig mycket av det. Men min roligaste historia, om man tänker så, har verkligen inte med det att göra. Men roligaste, så jag tycker den är jättefyndig och den är väldigt snabb. Det är en kille som kommer in i en bar och ber att få ett glas whisky. Och bartenden häller upp whiskyn och han säger så här, han får upp mannen som har beställt, säger så här, jag skulle inte ta den här med tanke på vad jag har. Och bartenden tänker, vad har han, är han sjuk eller vad är det? Men så han dricker upp den och bartenden lite orolig så här, vad har du då? Jag har bara 3 spänn, säger han då. Och det är ju alltid så när det liksom är oannonserat bra. Det är mycket mindre än vad du tror. Mm. Att saker man målar upp till någon slags oro så är det alltid mycket, eller så är det mindre än vad man tror. Den underdog-grejen är ju jätterolig. Så det är det roligaste jag vet. Men vad är det roligaste du har gjort då, om man säger i professionella sammanhang? Inte roligast för oss, utan roligast för dig själv. Det roligaste jag har gjort? Ja. Jag gjorde ett kontor i Hongkong. Fast ett företag som heter någonting, Blue Tomato tror jag de heter, som beställde ett kontor. Alltså vi fick rita och så fick vi frakta ner i en container och så fick vi åka dit ner. Var det på stilltiden? Ja, eller om det var precis efter. Jag jobbar ju lite själv över det. Men ja, det kan nog ha varit på stilltiden, tror jag. Men så åkte jag ner och så gjorde vi det. Och vi öppnade liksom väggen så här på 52 våningen i ett jätte, och satte in ett helt kontor. Och så gjorde jag det tillsammans med kanske 35 kineser som hjälpte till att jobba med. Och det gick så bra. Det var så här bara. Och vi var ute och vi var käkade med dem och vi blev liksom en och vi var hembjudna. Och det var som en sån här kirurgiskt ingrepp i en skyskrapa. Det var helt galet och fantastiskt roligt. Alltså. Det är nästan det roligaste jobbet jag har gjort. Men det som gick bäst kände jag. Liksom, så här, man hade tänkt ut det och så blev det verkligen exakt så som jag hade
gjort det. När man gör ett sånt projekt, blir det sen att man spinner vidare och gör ett liknande? Eller är det... Jag har ju alltid hoppat av alla grejer. Så jag liksom, rally var en sån här grej som jag gjorde. Det tyckte jag var så här, efter ett tag, jättetråkigt. Och sen ville de fortsätta med det. Och likadant den här inredningsbiten tyckte jag också var ganska tjatigt. För jag blev mer sittande och med bråk, alltså, eller med saker inne i det här. Va? Alltså att man, det var mycket mer, det var väldigt lite välja kakel. Och väldigt mycket liksom att göra annat. Alltså. Det konceptualiserades lite, var det inte så? Ja, det gjordes det också. Jag är ju inte så road av det här business-grejen. Jag vill ju jobba, jag vill ju kreativt jobba med en, alltså sitta på ett skrivbord och liksom ha en jäkla massa grejer och liksom klippa och klistra och komma på. Mm. Jag vill inte sitta i med liksom styrelsemöte och så här. Det är jag ju allergisk mot egentligen det. Jag är väldigt ointresserad av det. På gott och ont kanske. Jag har verkligen ingen koll på ekonomi och sånt. Alltså det, jag lever ju och är tjock, men jag är inte så intresserad av just den biten, alltså företagsbiten i det. Va? Så därför har jag efter ett tag hoppat av så här och tänkt att nej, men nu är det bra, nu får någon annan. När det blir för många anställda, då har jag liksom dratt mig undan lite. Så. Finns det något som skrämmer dig? Något som du tycker är... Oh. Men jag är nog rädd att inte vara omtyckt, tror jag. Alltså, jag tycker det är härligt och om det är någon som är arg så där, det har ju hänt en gång när någon som är lite tycker att jag har sagt något dumt eller så här, då blir jag så här, då måste jag åka hem med blommor som vi har med ursäkt så där, som Lillbapsaktigt så. Ja. Men jag vill att jag ska bli liksom omtyckt, så jag är väldigt rädd för att inte vara omtyckt. Du, jag tänker på, du fick ett uppdrag av SVT Konstkuppen. Mm. Och då skulle du göra någonting som var nästan ogenomförbart, nämligen att skapa någon konst. Vi var lite inne på det här i början i Osby och beskriv det. Men förutsättningen var ju inte att det skulle vara i Osby, utan det valde jag. Det var så här, några konstnärer, det var det som Marianne Lindberger, Ols, vad heter hon som fotar, Ulrik, det heter hon, ja. Ja, någonting hon fotar. Vad heter hon? Nej, herregud. Ingen som vet. Det vet jag. Elisabeth Olsson, tack. Och några till. Skulle göra någonting, någon slags avtryck på en ort. Och det skulle heta Konstkuppen. Och vad inte vi tänkte på, eller vad inte vi visste, tror jag, det var att det verkligen var en kupp. Lite grann. Jag fattar inte att inte de, alltså SVT eller de som representerade dem, det här produktionsbolaget, inte hade haft någon kontakt egentligen med kommunen. Utan det var ju som en, de fick en chock när vi gjorde detta. Och då hade jag tänkt att jag skulle göra någonting i en stad som var ungefär lika stor som Stenungsund eller Ucklum eller den del jag kom från som är väldigt litet. Så. Men så tänkte jag att hemma är jag ju väldigt, alltså har jag ju redan ett sätt, eller alltså det är svårt att bli någonting annat där. Så jag valde en annan ort och då valde jag Osby för att Annas mamma Karin Mannheim kommer därifrån. Kikki Daniel så kommer också. Först vill jag göra liksom en avgjutning, alltså en bronsstaty där hon satt på en häst. Kikki Danielsson, ja. Men jag tror inte att de riktigt tyckte det var en bra idé. Och sen vill jag göra liksom en thai-restaurang ute på Pelare ute i Osbysjön. Så du fick tänka och komma med idéer? Det var inte så att du serverade Nej. Och sen så den tredje idén då, att jag skulle göra två skulpturer. En vit kanin som är då... Skånska Lisa. Skånska Lisa, ja. Skånes är ju den här liden vit kanin, är ju någon symbol för Skåne. Så Edvard Persson och lite grann det här äppelkäckare, blanka och vita. Svenska. Så, va? Och så tänkte jag då att så vill jag ha någonting, en kontrast i det. Och då gjorde jag en apa, en afrikansk apa. En schimpans som satt med liksom bananer så här, och så två. Och de skulle vara jättestora, de skulle vara som typ 6-7 meter höga. Resas ur havet. Enorma, så skulle de stå ute vid sjön, var meningen då. Men symboliken kring de här två då? Ja, men så, dels både för att Osby är ju liksom, jag är liksom väldigt, väldigt förtjust i Brios leksaker. Alltså sen jag var liten så jag älskat formen på dem och tyckte de var väldigt vackra. Men på något sätt så, det försvann ju därifrån. Osby klarade inte av riktigt att behålla det. Till slut så var det ju så bedrövligt så att de på något sätt såldes ut och de flyttade iväg och det gjordes i Kina sen och idag ser de ju ut som kom och hjälp mig dö grejerna som de gör verkligen. Det är verkligen inte alls den estetiken över de här tycker jag idag. Det är lite synd.
Så därför valde jag två leksaker som jag hade, som just var gjorda i Kina från när jag var liten. Som en liten kanin som vickar på huvudet och en liten apa som sitter och vickar på huvudet i plast. De är så här små. Då tänkte jag göra de här stora som just en leksaksgrej så att barnen inte, så att de ska inte skrämma någon från början. Så att estetiken skulle vara väldigt ögonfallande och enkel och inbjudande. Men symboliken i den skulle ju vara desto skarpare då emot. Det finns ju ett väldigt, väldigt stöd för, jag ska inte säga högerextrema grupper, för vi kanske inte har det, men Sverigedemokrater. Ett svårare förhållande till invandringen kan jag också tänka mig, mer komplext. Och jag vill göra lite slags frågetecken på det. Liksom. Är det så här svårt? Eller skulle de här kunna stå här och inte och vara orörda i den här? De står och tittar ut mot sjön. De står ju där nere. Där har vi dem. Och det visar sig att det gick ju inte så bra. För det börjar ju långsamt att bli åverkan på Göran då, som apan heter. Man petade loss ögonen på dem, man sprayade på dem, man slog sönder bitar. Och, ganska omgående? Eller? Ja, det gick ganska fort då, efterhand så här. Lisa var helt intakt och till slut då så ville man ju tända eld på den här apan då. Till slut så lyckades man med det så att apan brändes helt och hållet bort. Försvann medan den här kaninen stod kvar. Och då ringde det tidningar så till mig och sa liksom, hur förhåller du dig till detta? Så jag tycker det blir klagligt att just apan har fått ta så mycket skit. Liksom, ser du som ett rasistiskt dår, så det gör jag inte. Jag vet inte det. Jag ser bara det som har hänt, att apan har hela tiden fått ta stryk medan kaninen står helt kvar. Och då var det så här, kan du inte tänka dig att ha kaninen kvar? Nej, det är ju ett konstverk. Så de här två är ett konstverk i sig. Båda två är ett konstverk. Man tar bort en halv målning eller en halv, alltså en skulptur, och du sågar bort hälften. Nu sitter de inte ihop, men det är liksom en grej, de här två. Men det fattar de inte, så då ringde de från någon tidning också så här och tyckte att du kan väl betala. Osby kommun har inte råd att göra detta, säger han, den här killen då, från en annan tidning. Norra Skåne, så det skulle väl du kunna finansiera. Den kostar ju förmögenhet att göra en sån här stor stengrej. Så här, då tyckte de att jag kunde göra det och har ett visst ansvar för det. Och så håller det på nu, och jag hoppas verkligen att de kan bygga upp de här igen. Jag gör gärna det, och jag tog verkligen inget betalt för att göra de här. Så. Utan alla mitt arvode gick till att göra de här, för jag tyckte att det var viktigt. Ja, så är det. Så att det finns en sån sida hos mig också som är så där jag vill göra rätt. Så. Men det får inte vara för pretentiöst heller, och därför gjorde jag dem som leksaker. Så. Men det blev ju i slutändan ganska pretentiöst. I alla fall för politikerna i Osby, va? Ja, de fick väl lite kalla fötter och tänkte, hur ska vi göra detta? Nu bygger de upp igen. De är rädda att de ska brännas ner igen. Då, liksom, och vi får se vad som händer då. Men det är verkligen ett intresse för vad som kommer att hända. Men det kan ju vara, precis som vi pratade om skämt, någonting att förhålla sig till. Ja. Fast det är en djupare mening. Nej. Du Peter, jag tänker så här. Vi bor ju ändå i Göteborg, och du pratade lite om Göteborg inledningsvis. Och du gillar Göteborg, eller hur? Mm. Skulle du kunna säga... Ja, sådär. Skulle du kunna säga ledord, inte vad du vill att Göteborg ska vara, utan vad det är, så ska jag faktiskt gå vidare dit bort och skriva upp det. Så du får... Vad Göteborg är idag, vad det står för. Ja, typ vad du tycker att det står för. Och det ska gå snabbt. Ja, jag fattar det. Jag ska tänka lite grann så här. Jag tycker det står för någon slags... jag tycker det är schysst. Vet du hur det stavas? Just det. Jag tycker att det finns en schysst anda, en schysst hjälp. Man kan stava det SEO också. Ja, det kan man också göra. Jag tycker det är schysst. Sen tycker jag att, och det är lite blåsigt. Lite blåsigt. Ja, det tycker jag är blåsigt. Ja. Så här. Det är inte så bra, men det är också lite mer mysigt att det är det. Och sen är det... det är ganska så glatt. Det finns en glad... Inte glättigt. Nej, men glatt. Alltså glatt. Heter jag glatt. Och så finns det något bonnigt som jag gillar. Alltså någonting ganska... Något varmt bonnigt över det sådär. Åh, men det är... Fan, kom in. Det är inga problem alls. Sådär. Det är ordnat så här. Jag gick på traden och vi lastade gift och grejer. Det gjorde ingenting. Det var ett sånt gött gäng. Alltså det finns någonting... Men sen finns det också någonting sånt där att man inte kan komma tillbaka. Det finns liksom en slags återvändsgata. Du kan skriva återvändsgata.
Alltså man kan inte gå, jag kan knappt åka tillbaks nu till mitt ursprung på något sätt, för jag är inte riktigt välkommen tillbaks. Jag pratar, jag vet att... Vad tänker du till Ucklum? Peter Birro, nej men jag menar inte så, jag menar mer känslomässigt. Nej. Så här. Jag har ju bott, jag har ju faktiskt bott i en liten tid i Biskopsgården också, och det är ju femman går ju, nu bor jag i Torp. Eller där, alltså jag har gjort en slags klassresa så. Och jag tror att det går att göra det åt det hållet, men det är svårare att göra åt andra hållet. Mm. Skulle du vilja göra det? Nej, alltså, jag vet inte om jag vill göra det, men jag menar, jag tror inte det är så lätt. Så det finns en syn på det vi kallar för överheten här, som är en gammal, det finns en gammal, arbetskraft, där det finns en arbetararghet. Jag vet inte det. Ja, det är bra. Det är bra. Det tror jag är bra. Också en energi, en kampvilja, en energi. Kamp. Så att, ja. Och sen tycker jag det finns också en viss, och det gillar jag inte egentligen, det finns en viss business, alltså det finns en sån där Henry Lloyd-jackan och vi åker runt och vi kan lite Marstrand. Ja, lite kungens barns kompisar över på något sätt. Alltså det finns ju någonting sånt där och liksom segelbåtar och ja, men Pelle och jag, vi var ute vet, och revade två i storen och men vi gick på och det var krabbor och grejer och vi bara åt dem råa så här, så är det så gött. Så. Alltså finns det någonting sånt där. Men du, det här... Frivolt, sportigt som jag kan tycka är lite jobbigt så här. Är det lite jobbigt det här? Nej, men alltså, jag vet inte, det är något lite omodernt med det där på något sätt. Lite komplexfullt kanske? Ja, alltså jag är ju ingen kille som jag skulle aldrig köpa med en Porsche om jag hade ens haft råd. Utan jag skulle, men det finns lite så här, vi får köpa en redig bil, det är fina grejer och en bra Norlin 53. Mm. Så tänkte du? 7-8 resrigg och så ska man berätta att man kan alla termerna så här, va? Det är något skrävligt i värsta fall. Men du, jag tänker kungens barns kompisar och där, du har aldrig haft några röda byxor då kan jag tro. Någon sån framgångsbyxor menar du? Ja. Nej. Det ligger inte för dig. Bärsar nu idag, skrynkliga sådana. Men jag har kanske på framgångsbyxor så här, men det ska långt in. Ja, det ska inte det snyggt. Dra på mig orangea byxor och så. Nej, sådana stenbäcksbyxor. Ja. Och sen sån basset och så magen och, ja, och bakåtslicket. Seglat över Atlanten egentligen. Eller om man är kungens kompis. Ja, bjuder vi hem Leif Mandelström och gör han jättegoda musslor bara. Vet du. Ja, enkelt. Musslor ska vi ta med dig också. Så det blir jävligt gott. Alltså, så du Peter, du får ett sista ord. Ja. Ja. Sista ord om Göteborg. Ja. Jag tycker att det också är vansinnigt vackert. Jag tycker det är så fint vackert är det. Fint alltså, och botaniska trädgården eller ute vid Röda Sten eller på Hisingen, Ramberget uppe i Tynnered. Kanske inte så vackert men det är ändå det är vackert, det är fint. Japanska avdelning av botaniska där uppe. Det finns så många fina. Alltså Göteborg är jävligt fint. Mm. Fantastiskt. Och du är ju en jättefin konstnär, Peter. Jaha. Och nu har ju du faktiskt gjort konceptet här för den tavlan som du ska få måla. Oj. Och nu är det så här att för inte så där väldigt länge sedan så hade vi någonting som heter Konvent Framtid. Och då nominerade vi Ung Cancer till årets marknadsförare. Ja. Vi kommer också lotta ut ett par sådana här Ung Cancer. Fackcancerarmband. Men du ska få måla en tavla och du ska få bestämma vilket format du vill ha. För det här är ju lite ovanligt format. Vi tänkte att vi skulle auktionera ut den här tavlan när vi avslutar här. Till vad kan man lägga den ner? Kan man ha det formatet på andra hållet? Ja, du bestämmer ju det själv. Och jag lägger faktiskt. Nog den långsmala ner då. Ja, då får du stå så här och måla. Nej. Nej. Det är ett staffel. Och du vill inte heller ha det formatet. Höja, ska vi kolla om jag går och höja detta? Ja, vi kollar hur man gör. Men. Det är jag som har... Det här det är du som har gjort det här är ju sånt här skolstaffli. Hoppas att det går att höja lite va? Nej, det är max det. Men det går bra. Precis vad jag sa. Jag har ju stått några timmar framför sådana här grejer i tiden så här. Vad har ni olja? Ja. Oj, det finns inte alla färger Peter för när jag var på hugget så hade de bara de färgerna kvar men jag du var på hugget. Ja, jag var på hugget. Nej, jag skojar, det är förlåt. Tycker du att jag ser gammal och trött Nej, ut nu? Nej, inte alls. Inte alls. Har ni någonting att blanda med? Blanda med? Alltså har ni någon nej. Vätska? Nej, det behövdes inte, sa de på hugget. Va? Det är, nej.
Han klarar det, sa de. Hör han det? Vet du vad? Om vi ställer inte den här, så kan du stå där nere, Måla. Jag kan väl stå här. Om du vill. Eller? Men du glömde inte. Schysst, blåsigt, glatt, bonnigt, varmt, återvändsgata, arbetar, arghet, kampvilja, kungens... Det går så snabbt så du kan måla båda tavlarna. Kungens barns kompisar, krabbor, musslor, vackert. Kommer du ihåg det eller ska jag rikta den lite till dig? Jag kommer ihåg detta, vet du. Det tror jag inte. Då är det så här att när man målar så måste man ha någon slags... grund. Det som är längst bak målar man först. Om man tänker sig att det här är någon slags horisont eller sådär, någon slags himmel och så målar man det längst bak. Och grejen är med bilder också så här att ju längre bort saker och ting är, ju mindre färg har det. Alltså ju svagare är färgen. Alltså den ser dassigare ut när den kommer en bit bort, va? Och det kallas för färgperspektiv. Så finns det något som heter ljusperspektiv också, att det blir också ljusare ju längre bort det kommer och saker och ting känns mörkare. Det är bara att vi ser det så, va? Ja. Därför målar man så här, va? Målar man någon slags himmel. Så här är ju då rött. Och det är sån där på kvällen. Och varför är det rött? Jo, det är för att det är skit i luften tyvärr. Det vill man ju inte veta. Ja. Så det är inte för att det inte fanns någon blå färg på paletten då? Nej, men grejen är... Jag såg ju snabbt att du inte hade någon sån. Men grejen är liksom att man tänker sig vad vackert ljuset är på kvällen. Men det är för att det fraktas ju så långt i atmosfären. Så att då är, och det är smutsen i, alltså alla partiklarna i färgen som vi ser. Där borta, va? Och sen det kanske är från blåsten då, det där som du sa, blåsigt, att det fina vädret har blåst bort. Nej, men grejen är att det, och hur man visar vind, det är att man gör långa, så småningom pensel, lite långa revor i det här sen. Men det blir jättefint tycker jag. Vad tycker ni? Tycker vi att man får, och sen så lägger man på lite det som är längst fram. Så här, va? Så blir det så här, ha. Nu blåser det lite grann här framme så här, va? Mm. Nu ser vi det och sen så gör vi då att man tänker sig att det här är då man tittar ut över vattnet så jag tänker man stenafärgen kommer alldeles strax, men den har inte riktigt kommit ännu. Ni kanske tror att han bara fått en färg, men det har han inte. Så. Nu gör jag så för att du inte ska få det på den här bänken här, så tar jag den där lite större penseln. Det är en rund pensel detta. Ja. Jag ska inte skicka er och köpa sånt här känner jag, men nej. Kanske inte var det bästa valet. Varför fick vi inte blå? Men det är ju spännande också. Den var slut. Den var slut, Peter. Var den slut, den blå? Och du gick inte till Innex då, handlade det? Nej. Och här nere är ju själva, liksom, vad ska jag säga, havet då, va? Här är vattnet ut mot Vinga här, va? Allt känns som det skulle ha varit blått här. Fast det inte blir det, liksom. Det känns ju så som man vill ha. Det fanns ju... Men det kan ju bli lite blått om man gör det, om man tar den andra färgen till så. Alltså så kan man känna att det nästan är lite turkosblått, och det är lamporna här inne som gör det. Sen när det kommer ut så kommer det kännas mycket mer grön. Ja. Så att därför bantar jag ner lite grann det här. Så någonting, och så ska jag alldeles strax nu skumbra. Alltså man lägger lite grann, lite sådär någonting. Sen tänker jag lite när kungens barns kompis ska med på den målningen, hur det ska te sig. Kungens barns kompis, men det här är vad de ser alltså? Ja. Det här är mer utsikten över. Så var det. Det är deras utsikt från Marstrands. Jag menar, du vill ha en målning som du kan ha med, som du kan ha också, som man vågar använda sig av. Ja, så här, det är sant. Men om man tänker så här, va? Ja. Så går det lite yes. På sjön så här och så. Och så. Och så. Och så är det lite så här. Så. Och så här. Ja, typ så där, va? Hur tänker du då? Jag tänker att det här är liksom lite vatten så här ute. Och så, nu kommer det fina här, så nu ska vi låta solen bryta fram i den här. Tillvaron här, va? Och då slår solen en aning ner lite så här på dem.
på de kanterna här, va? Så kommer solen här uppe. Mm. Nu kommer den att ta ett halvår innan den här blir torr. Ja, det är ju när vi har så här tjock, va? Kruxet med olja. Men jag tänker på nu när du tar gult där, något som vi inte har med på den här lappen där, men påsk och sådär. Ja. Hur brukar ni fira påsk hemma hos er? Vi brukar fira påsk. Du tänker på den gången jag blev full en påskafton, som jag berättade på, hos för Robin P. Bra. Ja, va? Ja. Där har du det. Ja. Så, va? Ja, men ja. Kan man göra så här? Fast det blev lite vitt där. Ja. Nej, det blev bra så. Det blev bra, va? Ja, det blev jättefint. Göteborg. Jo, jag var hos Robin. Ska vi sätta oss? Ja, du vill kan vi göra om du vill. Och då var det nämligen så att jag hade bjudit upp familjen, kompisar. Nu pratar vi påsk. Släkt och vänner, påsk, 3 år sedan. Mm. Och då hade jag också lagat oerhört mycket mat. Som man kan göra ibland så här. Det var grytor överallt och det var liksom stekar och jättebra. Och en flaska whisky hade jag också. Ja. Jag började smaka på den på eftermiddagen. Så kom Hector hem. Han var varit ute och rest någonstans. Hej älskling, vad kul liksom. Och jag hade sett honom på år och dag. Alltså typ ett halvår. Och det var jättetrevligt och vi satt och pratade. Han berättade och vi drack lite whisky han och jag. Och till slut så var det så här, fan vi har en middag också. Och sen så är det klipp till att vi har någon slags... tyvärr, det här är ju, jag är inte stolt över detta på något sätt, men det var så här det blev. Sen har jag då liksom någon slags quiz där jag fattat att de hade planterat låtarna som passade mig. Jag känner mig så här, jag kan ju alla de här Jethro Tull och sådana grejer som ingen jävla har hört talas om. Men så det kunde jag liksom, det var den och den plattan och jag pratade om Rolling Stones, så jag fattade att det var liksom, de hatade musiken men de spelade för mig. Sen är det ett klipp till att jag känner att det här är nog inte bra riktigt. Och då har jag, och det är många runt bordet, jag känner att det här är ju inte bra. Så nästa klipp är då att jag tittar väldigt nära mattan, kände jag. Liksom. Ja. Väldigt, väldigt nära. Full, mattan. Man kan ju snubbla. Ja, lite grann. Och sen säger jag så här, jag måste nog tacka för mig. Ska du inte äta någon tårta, pappa? Där har jag nu gjort en stor tårta som någon bär in. Så här, nej, det. Och då går jag in, och det är på landet, vi är väldigt litet där, så ett gammalt torp. Då får jag vila lite grann i Olgas säng. Och då tänkte jag så här, jösses vad många spröjsningar det är på fönstren här och hur har de gjort det? Och så kommer de in och sen när vi går ner och tar ett kvällstopp. Gör ni det, säger jag. Ni kan ta ett kvällstopp. Det är inget för mig. Och de åker ner och sen så kommer de tillbaks. Och då har jag fått för mig någonting att jag håller på att dö nu. Jag mår ingen bra. Och det här är delvis naturligtvis på skoj då, men det är också så att Olga kom in och jag säger så här, hämta alla, för nu ska jag väsa. Var det pappa väs? Alltså jag ska tacka för mig, så här som man gör liksom. Ja. Jag tror det var Thomas Alfredsson, alltså Hasse Alfredssons son, som berättade på någon middag vi hade någonting, att Hasses mamma hade haft en tygaffär eller garnaffär, eller hur det nu är, jag kommer inte ihåg det här är riktigt, men någonting. Och då skulle hon väsa. Och med det man när kom du på det när du låg där på golvet? Ja, men jag bara tänker så ni vet vad väsning är då, va? Och då väser hon också så här och de, jag skulle vilja tacka. Och, ja, vem vill du tacka, mamma? Så här, jag vill tacka alla mina kunder, säger hon då, va? När familjen står där. Så tänkte jag ska inte göra samma, utan jag ska tacka familjen. Och jag tar av mig min klocka så här och först ger jag den till. Den har jag lovat dig, den ska du ha. Viker in handen så här. Och Olga, tack för allt så här. Hon är ju 9 år, stackarna. Åh, vad jag var snäll sen i ett halvår, mår du tror det? Ja. Men det, och det grejen är att man, det ska man ju naturligtvis, att man gör så här ska man inte berätta, det är ju så jävla skämmigt, men det finns någonting ganska skönt med att få lov lite att göra. Lite förlösande och ja, man får lite göra det, och så kan andra människor känna sig att men jag är i alla fall inte sämre än den här Apelgren, va? Nej. Han är superkass alltså, att det är klart det är en rolig historia, men det är samtidigt ganska tragiskt. Och all tragik, vad jag säger bara det, att Woody Allen sa ju så här att humor är tragik plus tid är lika med humor. Och det är ju så, det måste gå ett tag innan man kan börja skämta om saker och ting. Alltså vi kan inte skämta idag om liksom spårvagnsolyckan som hände när spårvagnen rullade ner från
vad var det, Aschebergsgatan eller vad det var. Så alltså, det går ju inte. Men jag lovar er om 500 år. Så kan vi göra det. Och det är det som är gränsen. Idag kan vi skämta om Hannibal när han gick över Alperna med elefanter som ramlade ner som var så bara halkade. Så här, va? Men då tror jag inte om det gick någon med och drog vitsar. Under tiden de frös upp i bergen där, va? Det tror jag inte hade varit riktigt lika poppis. Alltså, va? Nej. Men det känns ändå bra att du kan skämta om det här pappa väskontot bara ja, det, tre år så här. Det tog ju ett tag, men det var den här jävla Robin då som lockade ur. Han hade väl fått höra det. Och jag tror han har ringt till Anna och pratat med dem. Känner lite grann, så. Och brevbäraren, det ska vi inte tala om idag. Tar det är inte så dag. Att du känner att nej, det är lite uppvärmd. Det kommer i boken, det tror jag. Och med det så vill jag tacka dig, Peter. Är det slut? Ja. Vi kan sitta kvar en stund till, men sändningen är slut nu och det har varit jätteroligt att få sitta och prata med dig och höra dina innersta tankar verkligen. Vad tycker ni? Hej. Tack! Det kan ju vara någon här faktiskt som vill ställa en fråga till dig. Tror du? Nej, jag tror att det var ganska uttömmande. Man nej, vet men ju aldrig. Ni får gärna fråga om det är någonting. Nu tycker jag, Peter, om du är lite den här relationsexperten nu. Om du intar den rollen, kan vi bestämma det? Nu när allt är avslaget, ingen... Får man inte fråga vad man vill? Nej. Nej, du är relationsexpert. Jo, det får man. Förlåt. Ja. Nej, jag inte dog. Jag har inte tänkt nog bara på mig själv i det läget här. Du har inte frågat dem? Nej, det var väl kanske... Jag får nog ta det med dem, men jag har inte riktigt... Bra fråga, men jag har inte riktigt tänkt på det. Jag kanske går runt och tänker, fan, så att han inte passar på. Ja, det är ju värt en reflektion i alla fall. Ja. Klockan fick du tillbaka, fick fråga tillbaka. Till. Är det den klockan? Ja, det är den klockan. Fått av min morfar för länge sedan, så att det är en viktig klocka. Men visst, och jag tror att sådana här grejer är rätt bra att man tänker på, för en vacker dag så ska man ju göra det, om man har tur. Min pappa dog i en bilolycka när jag var 3 år. Och det är en helt annan sak när man plötsligt säger, oj, nu var han borta. Alltså, vi fick inte säga hej, ingenting, det var bara som en gubbe som var. Det är, så att, men det är ju så, en vacker dag så ska man ju som... ge bort sin klocka. Och då, så att, har man men du vet ju de i din familj liksom vem som ska få vad och sådär. Ja, men det har vi redan skrivit. Vi har fixat det. Vi har skrivit verkligen jätte... Och det står, på Annas kuvert står det döden. Men det är bra. Alltså det är ju, vi har ju både hon och jag har haft liksom nära som har dött. Och jag vet hur viktigt det är att kunna skratta åt det. Min morfar dog ju förra året. Och då skulle vi arrangera en begravning och det var också så här väldigt svårt att göra det snyggt. Så vi gjorde istället en roast. Alltså där vi skojade och skrattade och liksom berättade historier om Stig då. Och det blev så bra, det blev så känslomässigt alltså hela grejen på riktigt. Det blev så himla bra, vi spelade liksom Edvard Persson låtar i kyrkan och sådär. Han älskade honom och sådär. Hur han nu kunde göra det fattar jag inte. Men det var ändå, och det var så bra, alltså det blev så hjärtligt och vi hade ingen... Vi hade ingen präst eller någon som pratade, utan det gjorde vi själva. Var och en gick fram och berättade historier om som vi kom på med sig. Och till slut så började vi storgråta allihopa. Det var så fint. Så att, bra. Jag tror det... Vad det stod på Peters kuvert? Jag tror det stod skintrumpet på det faktiskt. För att jag har det som... Jag har kuvert så att det är färdigtryckta så här va. Men jag vill att de ska spela Amarcord, den här låten till Amarcord. Den filmen, för Fellini-filmen, när de går ut i alla fall. Så det är som en parentes. Så att det känns som en sån här pausmusik som, nu var han borta så här. Så nu går vi ut och gör någonting annat. Alltså, jag har några grejer som jag tycker är noga, men det är lite viktigt vad de spelar för med musik. Så att det inte blir så där högtravande, utan ja. Nu åker vi till jobbet, nu får det vara slut på skiten. Men du, var stor skintrupet? Men skintrumpet var faktiskt en Janne Palmén som var tekniker på rally som skulle hjälpa mig att installera första liksom, man fick en sån här namn på datorn. Så sa han, jag har skrivit skintrumpet. Okej, okay. Sen så har det varit så där flera gånger. Där är det, man inte vill säga det kommer någon ska hjälpa en. Vad har du för lösenord? Jag kan skriva, nej du får berätta.
Alltså skintrumpet. Vadå? Skintrumpet. Men så har jag det kvar, så nu har jag det på Twitter. Skintrumpet, om ni vill följa. Mm. Det är ditt din hashtag. Nej, inte hashtag, va? Nej. Det är mitt, vad heter det? Ditt kod, nej, vad heter det? Vad är Maria? Användarnamn. Användarnamn, ja. Heter det. Det finns ju svenska ord för detta nu också. Och jag kan rekommendera vad heter det? Jag har laddat eller förberett nu. Paul McCartney gjorde en intervju med någon igår. Tydligen jätterolig. Någon sån amerikansk eller engelsk host någonstans så där. Kolla det, McCartney. Mm. Han pratade just om det här med olika nya namn och grejer på saker och ting som är på gamla företeelser. Jag såg några klipp om det så. Han är också bra. Han är också bra. Det är du också. Du, som jag sa, Ung Cancer, vi ska se här om det är någon som är bjuden på tavlan redan nu. Annars så kommer vi göra det vid ett annat tillfälle. Men vi har 3 armband som det stod Fuck Cancer på, som jag har 1. Och vi kommer att låta ut 3. Så att om du tittar upp i himlen och tar upp 1 visitkort. Min son hade en keps som det bara stod Fuck på. Mm. Som han satte på... vi var på Madame Tussauds vaxkabinett och satte på Gandhi. 2 minuter hade vi varit inne så åkte vi ut hela familjen bara. Det kostade typ 400 kronor att komma in där i och vrålde. Vi var inne i det en lite sekund så bara, såhär, och kolla den truck driver killen var det så här. Ja, men du, ska vi se här. Ida Tell på Stampen Media Group. Var är du någonstans? Ida. Du har vunnit ett. Och du får faktiskt välja om du vill ha ett vitt eller ett svart. Har jag ett vitt så tar jag ett svart. Ja, vad bra. Grattis! Peter, om du tar upp ett visitkort till. Jag har aldrig haft sånt här. Nej, du kan läsa. Visitkort har gjort så många i mina ramar. Du har aldrig haft ett visitkort. Jag har aldrig haft det. Själv vet inte hur det funkar riktigt. Kristoffer Norén. Kristoffer Norén. Vad är Bolagskompassen. Ja. Grattis! Och så får du ta upp ett till faktiskt. Oj, just det så. Varsågod. Bara tar upp här. Här är roligt, med tanke på, nu tog jag ett nästan som jag såg. Med tanke på Gotia-tornet här, va? Peab. Och vem har vi där? Det är Peab som bygger. Kristina Thorén. Ja. Thorett. Nej, varsågod. Grattis. Hey. Hur ska vi göra nu? Är det någon som vill bjuda på den här fina tavlan? Nu, alltså, ni vet ju precis vad den står för, vilket är lite speciellt. Gör inte det. Ska vi inte göra det? Antingen men ja, det är skämmigt för mig. Aha. För att gå så kan ni göra det när jag har gått härifrån. Vad säger ni? Ni får säga ja och nej. Nej. Ska vi bjuda nu idag? Ja, då gör vi det. Då tackar vi för... Ja, jättebra. Tack igen. Hej då.